Vet du vad? Du är sen. God morgon. Städningen klar. Vad det luktar gott. Nu kan jag börja. Och stanna inte ens upp för att se vad som händer. Jag kanske kan fixa det. Ah, konstigt. Den anger att det inte finns någon frukt kvar. Har du inte fått veta? Jo, självklart. Vadå? Det finns ingen frukt i fabriken. För det har inte regnat på jättelänge och träden torkar ut. Va? Vi måste kalla till ett krismöte nu på en gång. Få se. Jag vill inte glömma att säga det här. Jag föreslår att vi sätter ihop en grupp så att vi kan ta reda på varför det inte regnar. Bra tal! Vi måste sätta stopp för torkan. Annars kommer det aldrig mer finnas någon gråtjuice i Tuttifrutti-bukten. Vi måste göra någonting nu. Vi kan inte bara vänta. Jag tycker... Någonting nu! Regndansen ser verkligen jättebra ut. Rent logiskt så kommer det inte att funka. En dans gör inte så att det regnar. Va? Jag hör inte. Så ja, jättebra. Gick det bra eller? Kolla där! Vi drog till oss ett mål. Men hur är det möjligt? Woho! Vi har redan molnet! Yeah! Även om det inte regnar. Och nu ska vi kasta nyspulver på molnet så att det kommer nysa. Vilken bra idé! Kanonen är redo att skicka ut nyspulvret. Ja, då startar nedräkningen. 10. Nyspulver? 10, 8, men det är inte möjligt. 6. 5. Vänta. 4. Kom igen, bebisar. Fortsätt att kämpa. Och nu ska Lala berätta en sorglig saga så att molnen kommer gråta. Det regnar inte. Det regnar inte. Du, kom ner därifrån. Hallå, ge mig den. Är den där? De gråter av skratt. Molnen kan ju också gråta av skratt. Medan de skrattar så torkar Tuttifrutti-bukten ut. Magic tears! Jelly! Det funkar inte. Såklart, det var uppenbart att det inte skulle funka. Och varför sa du inte något tidigare? Jag försökte, men ni var så peppade att försöka så att jag kunde inte säga någonting. Tja, nu vill vi lyssna på dig. Det finns moln på himlen, men de är inte mörka och de är inte över fälten. Såklart, för det är för att det är helt vindstilla. De behöver vind för att kunna röra sig över sjön. Vattnet kommer dunsta och ladda molnen så att det faller ner över fälten. Och hur ska vi skapa vind? Jag har det! Vi använder Smakrikfabrikens väderkvarn som en fläkt. Ja, vi kan sätta en motor på den. Precis, då blir den starkare. Jag tror väderkvarnen kommer funka. Det är dags att trycka på knappen så väderkvarnen snurrar fortare. Mel, du borde göra det. Du har jobbat hårt för att få det att funka. Regnet!